så jävla perfekt, Kristin. Det är sen du ska höras. Ja, men den låter ändå lite, lite. Ja, jag håller. Ja. Ska du säga någon vettig ord, Pontus, så gör du det. Pontus! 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 Det är helt ut. Nej. Jag reder inte ute. Du har helt rätt. Ja. Ren jävla fucking skånska. Ja. Jag reder inte ut. Men dessa... De rättar ut frågetecken. Ja, det gör de. Till att bli utropstecken. Och jag såg dem första gången i en liten håla i Svalen. Hej då. Och... Fuck, guys. Nu är ni här! Egentligen. Ja. Sim City! Och vem är de på helvete då? Det är hey. Void Commander! Woo! Bye.
Tack så mycket. Fy fan vad bra. Det är så Black Sabbath möter liksom typ. Alltså, seriöst? Ja, det är fan vad bra. Helvete. Ja, men det är så när man kommer från Karlskrona. Vi måste ha någonting roligt att göra. Liksom. Vi kan ju inte bara leka med kottar. Jag tror så här en gammal skämt liksom. Funkar på alla.
Detta är grunt. Finns det någonting man kan fukta strupen med? Vad vill du ha för tid? Ja, typ... Ja, fireball! Ja, för helvete! Fireball! Fuck, kommer ni ifrån? Här är satan i helvete! Så jävla det var väldigt törstsläckande det där. Släpp loss, grabbar! Släpp loss! Sen den här! Sen den här! Släpp ner håret och så! Satan vad bra! Kom igen! Yeah.
Hallå. Vad fan sitter ni där bak för? Kom fram för fan, supporta bandet. Kom igen. Allihopa, jag vill se här fram här. Det är fan det bästa jag hört på hur länge som helst. Kom i rest på jävla rövar och supporta bandet för fan. Sitt inte bara där. Kom igen. Så jävla bra. Ja. Ja, du får påbicka när det var att komma fram här. Ja, bara kom fram för fan. Helvete. Tryggare, dansk tryggare. Yeah.
Tack så mycket. Fan, vad bra! Tack så mycket! Vad fan! Är det Voice Commander? Yes, ja men, vi spelar rock and roll. Nej, det är inte rock and roll. Nej, det är inte det. Nej. Vad fan är det här då? Det är någonting annat. Vad fan är det jag spelar då? Berätta för mig vad jag spelar! Metal, vi spelar metal tydligen, han bestämt. Det är fan blues, vänta. Det är inte heavy metal. Dialekten lät som Ljungby. Ja, vi har inte en aning. Vi vet inte ens vi kom hit. Sången. Ska vi fortsätta? Ja! Kör för fan! Nej, men! Spela! Ja! Ja! Kommer en låt om... Thank you.
Nej, det var ju Commander. Det var ju Commander. Från Svens Jöl, Karlskrona, Sweden, Amdala. Amdala! Du spelar på Stellan Rockfest. Ja. Ja. Ja, två år sedan. Vi har skrivit fem låtar om svampar. Vi har spelat... Spela en av dem. Ska spela en? Vi tänkte spela alla. Ja, spela alla! Spela alla. Ja. Ja, vi har en här. Ja, nu kommer en långsam låt om svamp. Ja. Vi måste spela snabba låtar om svamp, tror jag inte. Skitsamma. Det finns inte. We'll be right back.
Det var en gammal låt som heter Need More Wine. Som är Void Commander, vi spelar rocken med roll. Eller nej, det fick vi inte. Det fick inte heta det. Det fick inte heta det. Ja, men du får bestämma dig. Nu kan jag fram de här jävlarna som sitter här bak. Ni som sitter där bak. Har ni brutit någonting eller har ni någon så här intyg på varför ni sitter där bak? Jag ser att ni är påklädda och allting. Ni behöver inte skämmas. Det finns en kille här framme, han har inga kläder alls. Kommer fram och se honom, han står här. Inga kläder alls. Han är så jävla man den där. Fy fan. Hej, alla ni som sitter där bak.
Kom för fan fram och supporta banden. De är här för er skull. Ja. Bara kötta hjärnet. Detta är det bästa för fan som har... Bara kom! Supporta bandet, kom fram för fan, lyft era öron. Jag är här, jag är här, jag är här, jag är här. Ett, två, tre, fem. Loken Mats. Kör vi? Ja. Det är vi som är World Commander. Tack för att vi Tack.
låt. Spela er första låt igen. Första låt igen. Öppningslåten, öppningslåten. Har ni glömt bort den? Ja. Nej, nej. För det var så jävla bra. Vi vill ha den en gång till. Vi vill ha den en gång till. Kom igen. Vi kör den en gång till. Ja, ja, för fan. Har den mesig dansiga? Ja. Ja. Kör den för fan. Woo! Yeah!
banda hela skiven. Vi glömde inte skivorna heller som vi säljer. Ja, det nej, det har vi inte glömt. Jag glömde det nu. Ja. Köp dem. Du tappade basen. Jag tappade basen. Ja, ta upp den igen och spela den igen till. Ja! Det gick sönder. En gång till! Det var jag som... Är det någon som har extra strängar? Nej, det är inte det. Nej, vad fan, du reder redan ner. Det är två strängar. Ja, kom igen. Ja, det är fixat nu. Inga problem. Kom igen! Ja, då! Teknikstrul här. Alltså, jag har faktiskt aldrig sett det precis när jag spelat två stycken. Någonsin. Ever. Kör nog till trots att Linus har tagit sönder sin bas. Ja, då. Kör! We'll be right back.
mycket. Så jävla bra, tack. Det är mycket bra. Kör en ny. Fy fan vad bra. Kör en låt till. Är det bara jag kvar? Jävla vad bra. Är det bra? Varm och tack. Okej, vad kan jag göra? Vi lyssnar. Vi älskar detta. Ribbelor, menyler, ribbelor. Varm och tack. Va? Ja, fast det är sjukt att man får ta sig till skolan och spela. Alltså, seriöst, detta var något av det bästa jag har hört. Ja, men supporta! Jag har hört jävla mycket. Detta var så jävla bra. Så jävla bra. Får vi? Kolla, ska vi hänga så här? Hej, fucking så jävla grym. Jag har också trott. Det här så här tajt har jag aldrig hört. Någon som är... Fy fan vad bra. Är det så? Så jävla bra. Nej men jag swishar väl en tusenlapp liksom. Bara för att liksom supporta. Vi hade älskat dig. Ja, men... Kör en låt till! Världens bästa station. Nej men det gör jag. Jag lovar världens bästa station. Ja. Jag lovar det. Kan jag fatta hänga så? Det är klart att jag swishar. Han var på sniskan. One more time. Support. Okej, inte tusen. Inte mycket. Inte ja, vi vill höra en låt. Vi vill höra. Det är klart som fan. Alltså. Vi vill höra en låt till. Snälla. Så har ni detta en bättre skiva. Ja. Men de är lika bra allihopa. Nej, jag förstår. Jag är inne. Att jag vet att de här är det för att jag ska ja, typ. Hitta in som är utanför. Woo! Så att jag måste fixa en vinyl. Nu har jag faktiskt en vinylspelare. Så jag vill ha en fucking LP-skiva. Vill du höra låten? Ja. Snälla. Varför? För att du är så jävla supportande så tycker jag tvinga de här grabbarna att de allihopa ska signera. Ja, det tycker jag också. Tycker jag också, eller hur? Var kommer du? Jag har köpt en skiva för två år sedan. Vill du ha vinyl eller vill du se det? Jag har lyssnat, fan. Vill du gilla att se det och köpa? Det vad kan vi? Det kan allt. De kan. Om de vill. Nej. Nu får vi hitta en fejdetuschpenna. Vem har en jättebra penna med en markpenna? Jag såg typ en röd. Någon som har markpenna? En markpenna. Nu spelar jag ha en borta i... Har ni duschpennor där borta? Ja. Fan! Spela killar! Alltså vi har duschpennor här. Har du det? Har vi det? Satan! Ja men såhär har du det. Klara med blå duschpennor. Är det Jönsson Jimmy? Var Commander? Va? Stämmer. Ja. Like a thunder. Kan testa. Jag har köpt en serie men jag har inte hört den så mycket. Spela den nu. Jag vill höra den. Ja, jag vill ha den faktiskt signerad. Och dessutom en bassist som spelar på två fucking strängar. Det är en för många. Ja, det är två för många. Det är han och Stig. Har jag aldrig med idag? En bassist som smäller två strängar så här. När fan händer det senast? Jag tror du ska hålla med. Alltså, fy fan, vilket ljud, vilket sound. Så jävla bra. Ja, tack så mycket. Detta var kvällens orgasm. Ja, vad tyst här är. Var kommer jag att spela en låt till? Faktiskt. Ja, ni kan spela en låt till. Nu måste ni. Ja, ni har... Ja. Kom igen nu. Ja, ni kan köra en till. Där har vi signat Ofcourse I'll. Nej! Det får jag imorgon. Två och tre. Du sa att du skulle pissa. Ja, men nu då. Är du deras människa? Nej. Kör en till för fan. Kom igen. We'll be right back.
Är det klar nu då? Ja, nej. Det börjar liksom repetera. Alltså, börjar liksom. Det börjar med tupp och stränga så. När rör det börjar. Ja, nu är det igång låta. Nu ska lägg ner. Precis. Kom igen nu, spela på oss, grabbar. Spela 40 minuter. Jag är okej. Men pojkar då? Pojkar. Vi får komma tillbaka nästa år. Ja, det får ni ha.